Hanaholmen Initiative så handlar om att civilsamhälle, näringslivet och myndigheter i Finland och Sverige lär känna varandra, lär sig om varandras system. Det är ett svensk-finskt samarbete för att titta på hur vi tillsammans kan förbättra vår motståndskraft. Warmly welcome to the second round of the Hanaholmen Initiative here to Hanaholmen. The close cooperation between our countries in all matters concerning security is now more important than ever. Et erityisesti mua kiinnostaa oppia tästä Ruotsin järjestelmästä ja miten se kenties sitten niinku resonoi tähän Suomen järjestelmään. Det handlar om att diskutera gemensamma frågor, exempelvis försörjningsberedskap och att ha en beredskap för att klara av hela hotskalan i samhället. Kurssit on sisällön osalta varsin vaativa. Kursinnehållet är ju skönt därför att det inte bara är föreläsningar utan det handlar om att vi får ett kunskapsunderlag som vi kan utgå ifrån. Och sen pratar vi kursdeltagare i workshops för att ta fram någonting som gör oss ännu starkare och bättre i framtiden.